slår. Nu är det dags, alla bekymmer försvinner strax. Bästa body för kropp och själ, 4 väggar i träpanel. För din vårvärme är lika bra. Som tango med Arja Saijonmaa. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som bröder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som bröder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Helpo vanno meillä on kunu. Tik tik takulen gorkadu. Toppar oss, vi är nästan där. Perkele, vi kommer vinna det här.